Storsjöodjuret och nu har 6 ständigt spanande kameror fångat ett suddigt motiv. Och nu är ett amerikanskt tv-bolag på väg att skildra jakten. Det här sägs vara de första rörliga bilderna på Storsjöodjuret taget av en undervattenskamera. Det röda ska markera värme. Åtminstone vill gruppen runt Storsjöodjuret tro att nu Sveriges Loch Ness finns på bild. Och en speciell övervakningscentral har man byggt upp i Svenstavik. Det syns ju tydligt att det innehåller värme och celler, annars så indikerar det ju inte rått. Så att, ja, en sjöorm, eller är en del av Storsjöodjuret kan man ju fråga sig, som vi har precis upptäckt nu. Det kan inte vara någon plankbit eller något. Det där är ingen plankbit, det ser jag, inte på själva rörelsemönstret. Och det här, det ska vara ryggfenan på odjuret, även här ska kameran markera för värme. Sen projektet Storsjöodjuret drog igång i våras har intresset varit enormt, framförallt från utlandet. Amerikanska tv-bolaget NBC ska nu också göra ett reportage om odjuret i höst. Och nästa sommar går man från 6 till 30 kameror. Det är på den här kobben som kameror...